I denna genomgång ska vi göra uppgiften i en klass på, med 12 pojkar. 12 pojkar skriver vi ner. Och 18 flickor. Är medellängden för pojkarna 180 cm. 180 cm. Och för flickorna 165 cm. Vilken är klassens medellängd? Och då ska vi räkna ut medelvärdet. Medelvärdet kan vi förkorta sådär. Ett x och ett streck över. Det är lika med medelvärde. Matematiskt kan vi förkorta det så. Och när vi räknar ut medelvärdet så adderar vi ihop. Och sen dividerar vi med antal elever. Det vill säga medelvärdet är lika med. Vi har 12 pojkar. Där medellängden är 180, det vill säga då får vi 12 gånger 180 plus 18 gånger 165, för det är antal tjejer, dividerat med totalt har vi antal elever 12 plus 18 som då är lika med 30 elever. Så då måste vi dividera detta med 30. Här är det viktigt att titta på räknereglerna. Vi har multiplikation och addition och multiplikation. Ska vi ta multiplikation först och sen addera och därefter division. Och då får vi, när vi tar 12 gånger 180 plus 18 gånger 165 får vi 5130 dividerat med 30. Och detta är lika med 171. Så klassens medellängd är 171.